ursäkta, vad var det? Vad var det? Vad tror du? Ja, någonting är väldigt mekaniskt eller var det lågt? Nej, ja. Vad tror du gick då? Ja, motorn! Vadå? Ta det bara! Inga hål på sidan. Det droppar väldigt mycket olja på andra sidan. Ja. Det var nog för att jag hade det droppar ju ut. Det trycker ju ut. Är det olja nu? Det trycker ut vatten nu. Är den full av vatten? Är det där vattnet tar vägen? Ja.